Kan I høre mig? Ja. Godt. Ja, denne symbol kender I godt, måske. Det er jo Guds ånd og bevandrende. Og det er også skabelseprincippets impulser. I ser at lite tykkere streg der over den cirkeln i mitten, det er jo jordkloden. Og så ser man at det er den gamle verdensimpuls som stadig vekk dominerer. Det røkker jo seg litt efter hånden, for det er jo en utvikling som man kan tenke seg at den lyse utstrålingen kommer mer og mer inn i jordkloden. Men ni ser altså at den gamle verdensimpuls står jo blant annet for de tre store verdensreligioner. Og Martinus betegner den titt som den lyse, den gamle lyse verdensimpuls, den hørte det lyse verdensimpuls. Men, så skriver han her, nå behøver vi ikke å lese allting, men han taler altså om en fortidig verdensideologi eller kosmisk verdensimpuls, ordløste en siste stor kraftanstrengelse for at erobre verden. Det var altså under det andre verdenskrig. Han taler om krigen under Asien og Stille Havet. Og han skriver altså... jeg diskuterade det her når jeg oversatte til tysk. Med henne som oversatte til tysk. At betyder det at det ikke kommer noe mer verdenskrig? Altså det virker som at det var en siste stor kraftanstrengelse. Nej, sådan fortolker jeg det ikke. Om man kör vidare här i Livets bok 4 så är det alltså mänskligheten ska inte mer föras ner emot mörket och behöver därför inte mer mörkets före. Och sedan skriver han om den gamla världens impuls hedenske och nedåt i mörket före kraften. Och det är dessa krafters verkningar där efterhånden har förorenat både den rena buddhismen, kristendom och islam. Så här verkar det som man talar om att den gamla världsimpulsen är mörk världsimpuls. Samtidigt som man kallar det att den tillhör den lyse världsimpuls. Men det är alligevel en mörk världsimpuls. Och den är döende för den ska ju avlösas av den lyse världsimpuls. Som är nästekärlighetens världsimpuls. Så min konklusion är att den gamla världsimpulsen den är mörk, men det lyse kärlighetsbudskapet är inkapslat längst inne i denna mörka impuls som en trojansk häst. Så man kan säga att genom den gamla mörka världsimpulsen så smugglar man in nästekärlighet. Och här ser vi också att om vi kikar på den figur längst ned så ser jag att jordkloden har lige passerat mörkets kombination. Och om det är jordkloden eller om det är mänskligheten eller om det är individet, det kan man diskutera. Men i varje fall man kan säga det är att den gamla världsimpuls har tappat sin dominerande roll. För nu är det den nya världsimpulsen som gäller. Och monarike kuvert, videnskapen och upplysningen. Alltså så man kan ju tala om videnskapen på allvar som är kun halvannan 100 år. Så där har vi alltså passerat mörkets kombination. Och det som jag, sådan jag förtolkade det är att krigen och konflikterna, alltså det här primitiva tingen i världen, har ingen någon framgång längre. Tidigare har det varit framgång, man har kunnat erövra landområden och man har haft en dominerande ställning. Men nu är den tiden att någon kan aldrig mer vinna något krig, för den tiden är förbi. Sådan förtolkar jag det i alla fall. Men så menar jag Martinus med hänsyn till den gamla världsimpuls att han
skriver, därvid kom den övertro och avsporing av kristendomen in i världen, att alla andra väsen kunde frälsas vid nåde och syndsförlåtelse. Och han skriver också, det är nämligen nödvändigt för ett värt individ att det renser sig ord eller frigör sig från övertro. Så här är ju det liksom att Martinus menar att vi ska inte bli ved med att kun tro, alltså trosreligionen, att vi ska begynna att tänka självständigt. Men så skriver ju han här, ja, först, upplevelsen och lidelserna, det bidrar till att få väck allt, att fjärna all övertro. Man får nämligen inte någon speciell fördel eller privilegier av godomen kun för att man tro på den rätte mor. Och så blir ju människorna skuffet. Jag som har varit så rätt tro och så må jag alligevel uppleva det här. Alltså så man märker att man tror att man ska vara privilegierad. Och så är det också det att när humanitet och ämnen till logiskt tänkemåde utvecklas så växer man väck från gammal övertro. Så det är ju inte meningen att man ska tro på den gamla målen. Och det är därför som det tredje testamentet kommer. Men så skriver han här att upprinnerligt är alla människor religiösa. Och så talar han om att det finns irreligiösa människor som inte längre kan tro. Dessa väsen är närmast att lina med en ro. Toppen av skåret är. Roden är det oreligiösa princip där bor ett vett människa. Så man ser här två forskjelliga exempel på hur man kan tolka det som att Martinus motsäger sig själv. Vilket han i verkligheten slett inte gör. Det är ju det att man, om man förstår den dybaste innebörden i det han säger, så är det inte någon, alltså den gamla världsimpulsen, den kan ses som lys, den kan ses som mörk. Och här är det han anbefaller att man kommer väck från den gamla tro, men han säger samtidigt att alla människor är religiösa och vi kan aldrig någonsin förläda religiositeten. Själv om toppen är skåret väck så växer det upp en ny. Och det ska ju vara på en annan måde. Här har jag stilet samman i tre. Alltså vi har trosreligioner och vad som är kännetecknet, alltså jag har skisserat lite här. Och så har vi ateism och så har vi åndsvetenskap. Det här, jag nöjer mig med att sammanligna det två och två. Så jag går vidare så jag kan se om man sammanlignar trosreligioner med åndsvetenskap. Så ser man att instinkten i trosreligioner, det är ju att man håller fast vid de lokala traditioner. Det kan vara etnicitet eller det kan vara kultur. Ceremonier, rituell, flocktendenser, hvor man utlocker det som inte hör till flocken. Och offertänkningen. Och när det är där som födelsen så syns man att det är riktigt att man ska straffa människor. Man tror måske på att det är ett evigt straff om man inte har uppfört sig pent i livet. Och man ser att krig är nödvändigt och det kan leda fram till helgedåd, alltså att man är en helg. Det finns intolerans mot det som inte tänker som en ser. Och så när det där som logiken så är det man tror på märkliga myter. Alltså som man kallar teologi och så där, som inte är logisk. Åndsvetenskap, där kan man gott tänka sig istället för ceremonier och ritualer så är det ju inte något galt med att man har lite festivitas. Man firar måske jul eller påsk eller liknande, men man gör det på en enkel måde. Det är inte någonting som är dogm. Det är självständig tänkning och man har en inkluderande tolerans, alltså man odlucker inte den som inte, alltså man tänker inte flockmässigt. Och födelsen, det är ju självfallet pacifism, man deltar i hela tiden, inte i krig. Vegetarianism, man ska inte dräpa djuren och man är emot
onödvändiga straff. Och logik där är att man ställer krav på human och logisk förklaringsmodell. Så här kan man se som ett exempel att istället för ritualer och ceremonier så är det enkel festivitas, för man ska ha lite guldkant på tillvärlden. Och istället för flocktendenser så inkluderar man människor, man olyckor, icke människor. Alltså målet är ju att man ska älska sin nästa som sig själv och den omtäckse. Om vi nu sammanlinar ateismen och den åndsvetenskapen så ser vi att ateismen har också mer av det här med ceremonier, och man är mer intresserad av kungahus eller royalism alltså. Och parader, vi har vaktparader, vi har allt möjligt, militära parader. Det är också flocktendenser, man tror på auktoriteter, där är en hierarki och man kan dyrka idoler. Förövelsen är att man ska rätta sig in i det som är politiskt korrekt. Man tror på juridik som man ska hålla fast vid. Man tror på marknadsekonomi och man bekymrar sig inte om den olikhet socialt och ekonomiskt som följer där. Det är helt okej att det är någon som är rik och andra som är fattiga. Vi ska ha liberalism och marknadsekonomi. Om man tror på att vi ska rusta upp, vi är nöjda till att försvara oss, alltså militarism. Så man tror att krig kan lösa konflikter och man har en övertro på vetenskapliga förklaringar. Man tror på Big Bang eller man tror på att allt har blivit till helt av sig själv. Och så har vi, som jag sa tidigare, den åndsvetenskapen som tänker på en helt annorlunda mål. Om man nu sammanlinar trosreligionerna med ateismen så ser man likheterna där. Att de går ju också med upp i traditioner och ceremonier och ritualer. Och det gör ju ateisterna också, eller i det irreligiösa samfundet. Man kan också gått i ceremonier och parader och man syns att det är pent med den militära paraden där alla går som robotar. Och man tror ju på förbrydelse och straff också, att man håller sig till juridik. Och man tror på marknadsekonomi och militarism. Liksom i trosreligioner bör man säga att det är rätt att man kan leva krig, det är nödvändigt. Man säger att ja, det är inte rart med krig, men vi är nöjda till att försvara oss. Vi är nöjda till att bo i båten. Och det ser ju vi det i Sverige. Om man har en konflikt i Europa, att man tänker mig att nu ska vi alltså sälja våben och vi ska ge dem våben och tro att det kan lösa problemet. Så min konklusion, det är ju det att okay, på den här symbolen så har vi en massa figurer där i mitten. Icke den stora till vänster, men sen kommer man kan paja. Så, okay. Det är denna figur som representerar den religiösa principet. Och den var ju helt upp till dess att vi får kosmisk bevissthet. Så den religiösa principen, det är ju kundiga att man tror på de gamla religionerna. Alla föreställningar om våra livet inrättet är ju verkligheten religiösa. Så det som är typiskt för den gamla trosreligionen, det är ju ceremonier och ritualer. Alltså det är ju det, man har gudstjänster och man ska leva en massa ting. Och i andra religioner, man ska resa till Mekka eller man ska meditera eller man ska göra det och det. Eller spricka god tillfreds. Så istället för att kärnbudskapet i religionen är det ju nästekärligheten. Men så har ju det här med sakramenter och ritualer, det har tagit över. Så det finns, min konklusion är att det är många kännetecken på gamla religiositet
selv hos de mennesker som sier at de ikke tror på noe. De i virkeligheten blir så religiøse. Så i det har vi en form for religiøs ateisme i samfunnet. Det har man så lenge man har stor vekt vid ceremonier og ritualer og parader og den slags. Virkelig åndsvitenskap er også religiøs, men det dreier seg slett ikke om ceremonier og sekterisme eller flokktendenser hvor man utelukker mennesker. Så det er noe helt annet. Ja, jeg takker.